Det ska bli en rolig match. Rolig match att avsluta första delen med. Sen är vi revanschsugna från i förrgår. Så att, det kommer bli en intensiv match där vi ska ta ut oss max. Sen får vi vila. Tajt spelschema nu. Hur är känslan i gruppen för egen del? Nej, alltså nu finns det bara en väg att gå och det är ta ut sig max. Sen får man vila sen. Vi har tillräckligt bra personal i laget som gör att vi kan återhämta oss snabbt. Så det är inga problem. Det kommer ju Europa League sen också. Så att det kommer att vara tajt hela vägen. Vad tar ni med från senaste matchen mot Häcken? Andra halvleken tar vi med oss. Där vi står högre, vidare bak och lite högre. Och vi vinner mycket andra bollar och får tryck på dem. Och man kände att de blev trötta. Så det tar vi med oss till den här matchen.